Varför duktig Ove? Kan du slicka foten? Ta foten. Kan du se det? Hallå killen. God morgon, god morgon. Vill du slicka matte? Ska vi? Är du fin, Ove? Fin kille, du är så fin. Du är så fin. Ska vi? Ska vi? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ja, det ska vi. Ja, din buse. Varför ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ja, det betyder ja. Ska vi gå ut? Ja. Ja. Är du fin, Ove?